Ja, hej igen och välkommen till, vad blir det här då, teorilektion nummer 4. Och här ska vi syssla med D-dur-skala. Jag har märkt att det är lite svårt att höra skillnad på D och G. Jag ska försöka skärpa mig. Överdriva. D-dur-skalan, den lilla D-dur-skalan, den kan du redan. Det är ju den som börjar på lös D-sträng. Alltså D, E, Fis, G, med siffror, första ton i skalan, andra ton, tredje ton, fjärde ton, tredje och fjärde tätt ihop, femte ton, sjätte ton, sjunde ton och sista. Sjunde och sista tätt ihop. Men om man fortsätter här då är ju sista tonen också första tonen, om man ska fortsätta. Första ton, andra ton, lös E-sträng, tredje ton och fjärde ton, tredje och fjärde tätt ihop, femte ton och sjätte ton. Sen kommer vi inte längre, då vänder vi. Femte ton, fjärde ton och tredje. Fjärde och tredje tätt ihop, andra ton och första ton, eller sista ton, sjunde ton, sjätte ton, femte ton, fjärde ton, tredje, andra och första. Sen har vi G-strängen kvar och 1, 2, 3, 4. G, D, E, Fis, G. G är fjärde ton. Alltså måste det här mörka G vara fjärde ton i en D-dur-skala. Fjärde ton, femte ton, sjätte ton, sjunde ton. Och det blir lite speciellt. Högt tredje finger. Mitt emellan tejpen för tredje och fjärde fingret. Där har vi ett sis på G-strängen. Och sen D. Och då har vi D-dur-skalan. Från lös D-sträng. Och så högt upp vi kommer. Och så långt ner vi kommer och tillbaks till D. Och då tar vi den med siffror. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde och sista. Eller första, andra, tredje, fjärde, femte och sjätte. Och så vänder vi. Femte, fjärde, tredje, andra, första eller sista, sjunde, sjätte, femte, fjärde, tredje, andra och första eller sista, sjunde, sjätte, femte, fjärde, femte, sjätte, sjunde och
första. Så. Sen tar vi den med tonnamn. D, E, Fis, G, A, B, Sis, D, E, Fis, G, A, B, A, G, Fis, E, D, Sis, B, A, G, Fis, E, D, Sis, B, A, G, A, B, Sis, och D. En bra skalövning för D-dur-skalan. Jag spelar den en gång utan att säga någonting så får du höra hur den låter. Så, sen ska vi titta på en D-dur-treklang, alltså ett ackord. Ackord och treklang, det är egentligen nästan samma sak. En treklang är tre toner som hör ihop och det är varannan ton i skalan tills man har fått ihop tre. Så för D-dur-ackordet så blir det alltså tonen D. Inte E, men Fis. Inte G, men A. Och sen hoppar vi upp till nästa D. Vi hoppar alltså över B och Sis och så går vi på D. Ljusa D. Inte E, men Fis. Inte G, men A. Och nu kommer vi inte längre, då backar vi. A, inte G men Fis. Inte E men D. Och så får vi hoppa över Sis och B men A. Inte G men Fis. Inte E men D. Inte Sis och B men A. Och så går vi tillbaks till D. Då har vi en treklangsövning som blir då så här då. D, Fis, A, D, Fis, A, Fis, D, A, Fis, D. Okej, jag tar den en gång utan att prata så får du höra hur det ska låta. Sådär. Då har du en skalövning. Thank you.
balansövning. Okej. Okay. Och när du kan D-dur-skalan nu då så... Här uppe. Ljusa D-dur-skalan. Då kan du spela den här melodin. Kanske. Inte på en gång, men om du övar lite. Men där får jag ju lära ut ordentligt sen också. Men tack för idag och lycka till. Skalor och ackord, det är inte så dumt att kunna. Faktiskt riktigt bra skulle jag vilja påstå.